Det går aldrig att förbereda sig på att en olycka eller ett sjukdomsfall ska drabba en. När det väl händer kan det kännas både stressigt och jobbigt. Speciellt när man hunnit bli lite äldre. Men som tur är finns det idag mycket kunskap inom sjukvården och skickliga läkare kan genomföra även de mest komplicerade operationer med finess. I en intervju med Svensk Dam berättar nu prinsessan Birgitta att hon tvingats genomgå en operation. Detta efter att hennes arm blivit blodfylld. I dagsläget beskriver prinsessan Birgitta att hon mår bra, men att det hela var allvarligt när det väl inträffade. Ja, nu mår jag bra. För en vecka sedan opererade jag armen. Det var ingen fraktur, det var blod som hade runnit ner i armen. Armen var som en ballong. Det var allvarligt då, men nu har det löst sig. Nu har jag inga besvär, säger hon till tidningen. I samma intervju får hon frågan gällande huruvida hon mottagit några presenter, då hon den 19 januari firade sin 87-årsdag. Nej, det behöver jag inte. Bara jag får ha hälsan, säger hon då. För att fira födelsedagen berättar hon istället att några vänner kom på besök. Det blir inget stort firande, det vill jag inte ha. Det är så dåliga tider i världen och så mycket elände, så det vill jag inte ha. Men jag ska ha en grupp svenska vänner över på middag ikväll.